If nummer 23 eller 27 surrar från en oljetanker läcker det ungefär 5 timmar ut olja med hastigheten 0,3 till upphöjt till 2 3 plus 7,5 kubikmeter per timme, där t är tiden i timmar. Beräkna med hjälp av en integral hur mycket olja som har läckt ut under 5 timmars perioden. Okej, så har vi 0 till 5 där. Så har vi 0,3. T upphöjt till 2 subtraherar med 3t och därmed 7,5 dt. Så har vi 0,3 t upphöjt till 3 dividerat med 3 subtraherar med 3t upphöjt till 2 dividerat med 2 och därmed 7,5 t. Och det är från 0 till 5. Och då har vi den här blir 0,1 t upphöjt till 3 subtraherar med 1,5 t upphöjt till 2 och därmed 7,5 t. Och då tänker vi jag inte göra med 0, därför att alla har t, så allting blir 0 ändå. Så tänker bara med 5. Så 0,5 multiplicerar med 5 upphöjt till 3 subtraherar med, vad då, 0,5. 0,1 ska det vara. Subtraherar med 1,5. Multiplicerar med 5 upphöjt till 2. Och där med 7,5. Multiplicerar med 5. Så 0,1 multiplicerar med 5 upphöjt till 3 är 125. Subtraherar med 1,5 multiplicerar med 25. Och där med 7,5 multiplicerar med 5. Så har vi 12,5. Subtraherar med 25 plus 12,5. Det är 37,5. Och där är med 7,5. 15, 30. 37,5. Och då har vi där nu då. Som ni ser, den här blir 0. Så har vi bara 12,5 kubikmeter.